Hej och välkommen till Ölands och Kalmars radioamatörers portabeldag vid porten till allvaret vid station Linné på Öland. Och här är fildejen i full gång. Och ja, det körs IOTA Contest, det pratas portabelradio, nödsamband och faktiskt också lite grann om blommor och bin. För station Linné är ju en forskningsstation och vi har fått oss en fin presentation om stationen här. Jag tänkte att vi skulle gå runt lite grann och prata med intresserade och radioamatörer om just amatörradio. Du är varmt välkommen till portabeldagen på Öland. Ja, det ser inte ut att bli regn idag, men däremot imorgon förmiddag om jag kollar prognosen, om det inte har ändrats nu. Och det där är ju inget föredrag då som Leif säger, utan det här ska vi göra saker. Och det är till och med så att ni som är där och bygger en antenn då, ni får ju ta med det materialet med hem sen också. För tredje sommaren i rad samlades radioamatörer på station Linné på Öland för en helg fylld av amatörradio, gemenskap och inspiration. Ölands radioamatörer och Kalmars radioamatörsällskap stod tillsammans bakom fildejen. Ett arrangemang där både erfarna radioamatörer och nya och nyfikna besökare fick möjligheten att träffas, utbyta erfarenheter och inspireras av hobbyns många möjligheter. Under helgen bjöds det på föredrag, praktiska antennworkshops, portabelradio och demonstrationer av olika stationer. Samtidigt pågick den internationella IOTA-contesten där flera stationer körde kontakter med radioamatörer över hela världen. Men det som gjorde fildejen allra mest speciell var förstås människorna. Här möttes gamla vänner, nya bekantskaper knöts och erfarenheter delades över en kopp kaffe eller vid grillen. Under besöket passade jag också på att intervjua några av deltagarna. Lite senare i filmen får du höra deras egna berättelser om amatörradio och gemenskapen och varför de just är radioamatörer. Följ med till station Linné och upplev stämningen under årets filday tillsammans med Ölands och Kalmar radioamatörsällskap. Här har vi Ölands radioamatörer som gör en utställning och här har vi SM7 MQE. Och vad har du för någonting på gång här? Här visar jag delar av vårat krisradiosystem, det vill säga den mobila sidan. Vi har 15 stycken sådana här lådor. Och de 15 lådorna använder vi när vi är ute då på det här krisradiosystemet. Och de består ju av radioutrustning, antenner, kablar och strömförsörjning och så vidare. Vi har alltså på Öland byggt upp ett krisradionät. Och det här krisradionätet, det ska alltså användas när det blir besvärligt, det vill säga att strömmen far, när det blir snöstorm eller att det skulle bli skogsbrand eller vad som helst som det behövs lite extra hjälp. Vi har kontrakt med kommunerna, det är ju 2 kommuner där på Öland. Och de kommunerna tycker att vår verksamhet här är bra. Så att vi får alltså ett litet bidrag, det är väldigt litet, men dock bidrag av kommunerna för att kunna hålla igång vårat system. Helt fantastiskt. Och det gör alltså ideella krafter, allt detta fantastiska arbete? Det är ideella krafter, det är ju vanliga radioamatörer som då ställer upp, som också sponsrar med pengar och utrustning och annat. Och de här lådorna är ju till för att vi ska veta att vi har en fungerande utrustning. Ingen radioamatör behöver ställa upp med sina egna grejer. Utan det är liksom, de lådorna, de används då, så att säga de här 15. Tanken med det här, det är ju det att kommunen har alltså bestämt vissa platser på Öland här. 5-6 stycken i norr och 5-6 stycken i söder. De platserna kommer att bemannas av grupper som heter FRG. De kallar FRG, frivilliga resursgrupper. Och där kommer också en radamatör från Ölands radamatörer att befinna sig. En annan amatör kommer att vara på kommunhuset. Så att kommunikationen kommer i det här fallet att ske mellan kommunhuset och de här platserna ute här på Öland. Folk som kommer hit till de här platserna ska kunna få lagad mat. De ska kunna sova över där och det ska kunna finnas värme där. Så att de här FRG-grupperna, de ser till att allt det där funkar och vi ser till att kommunikationen mellan kommunkontorerna och de här ställena, att det funkar som det ska.
Och ni har ju ett fantastiskt repeatersystem. Det måste ju vara jätteviktigt i det här sambandsnätet också. Det är viktigt och det är också en anledning att vi kör över repeatersystemet. Därför att om man gör ett extra nät, ett reservnät, och sen lägger du det i malpåse och sen använder du inte det på 1 eller 2 år, utan du kanske bara provar lite grann. När du sen behöver det, då vet du inte om det funkar. Vi har 3 repeatrar här på Öland som används varje dag. Och vi vet då att allt det här funkar. Så skulle det bli något, då behöver inte vi fundera över. Vi har också de här lådorna som vi vet har grejer som funkar. Och de grejer som har samma radiokanaler, samma utrustning med antenner och förlängningskablar. Så att du kan komma en bit ifrån och få ett bättre antennläge och så vidare. I de här lådorna finns ju också då pärmar. Där man får veta hur den här radion fungerar om man inte använt den på ett tag. Och det finns naturligtvis kartor och det finns också meddelandeblock. De här meddelandeblocken har vi tagit fram. Det är inte militärt utan det är ett meddelandeblock. Och det är för att vi ska kunna dokumentera hur meddelandena mellan kommunhuset och de här ställena har varit. Så att man i efterhand kan se. Så att här skriver man ner de meddelanden som skickas fram och tillbaks. Det kvitteras och det sätts in i den här pärmen. Så efteråt så kan man alltså veta och se vad det är som har hänt. Fantastiskt. Och det är tack vare alltså frivilliga radioamatörer och ni bidrar med kompetens och med utrustning då. Spetskompetens får man väl ändå säga. Sen har vi ju, ska göra lite reklam för en bank. Ölands bank har ju då någonting som de heter Öland, den här en stiftelse. Och de delar ut pengar för ändamål som befrämjar Öland, de som bor på Öland. Och vi har ansökt hos Ölandsstiftelsen och vi har också fått vara med, så i den här tidningen finns ett reportage liksom som visar hur här är vi med på bild där vi talar om vad vi gör. Och vi har alltså då fått pengar från Ölandsstiftelsen, från den här Sparbanksstiftelsen, att då i vårat fall köpa in elaggregat så att vi ska kunna ladda våra batterier i kris. Och vi behöver ju laddare då på 3 ställen. Så att de har bidragit till det här. De har ju inte betalat allt, men de har bidragit till så att vi med egna pengar då kan betala liksom resten. Så att vi har av till exempel ICA-handlare, av privatpersoner, av andra företag har de sponsrat oss därför att de tycker att den här verksamheten är bra att den finns. Ja, ett stort tack Enar för att du berättar detta och det betyder verkligen att Ölands radioamatörer är verkligen en del utav civilsamhället och civilberedskapen på ganska extraordinärt sätt här i Sverige faktiskt. Det som är intressant är att nu flera har ringt till mig. Hur har ni gjort på Öland? Intresset sprider sig bland kommunerna att bygga upp något liknande så att säga på andra ställen i Sverige. Och det känns ju lite roligt. Precis vid porten till Stora Allvaret så har vi ett gäng radioamatörer som kör contest. Aktiverar Öland som ö på IOTA Contest och det gör man med de här fantastiska antennerna uppe i en kranbil. Ja, det är verkligen en ny nivå på portabelkörning måste jag ju säga. Och här kör man digitala moder, SSB och telegrafi. Och vi har några riktiga duktiga telegrafioperatörer som är igång här. Och i tältet, ja, här körs det och loggas och diskuteras. Och här har vi full fart på telegrafin. Ja, här har vi 2 bitna telegrafister. Marcus, du får presentera dig och berätta vad du gör här. Jajamensan, mitt namn, Signal ska jag vilja börja med då eftersom det är det vi känner igen varandra från. SM7 Sigurd, Martin Sigurd som förmodligen är rätt på kepsen därvid. Ja, det här är ju vår 3:e gången vi är på station Linné och härvid tar vi ut vår utrustning som vi har hemma och kör radio så mycket vi någonsin kan härvid.
Ja visst, och det är någon tävling som händer nu. Vad är det för tävling? Ja, vi finns ju faktiskt på Öland så att bättre plats kan man ju egentligen inte vara på just inför den här tävlingen du nämner där. Och det är ju det som kallas Island on the Air, vilket går ut på att hela världen ska försöka få tag på radioamatörer som sänder från olika öar då. Och då är ju Öland en av de referenspunkterna de försöker jaga. Och vi kallas ju Echo United 037 för världen just nu. Ja just det, EU 037. Det är grejerna händer. Men är det inte svårt det med telegrafi då? Jag skulle säga det att det är lättare än att prata, och du hör ju vad jag säger nu, jag hittar ju inte orden. Hade vi tagit det här intervjun på telegrafi, då hade du fått höra på ord och inga visor. Ja precis. Ja men det har väl blivit lite nytändning tycker jag. Det har inte blivit lite modernt igen med telegrafi. Det känns som en nytändning. Ja så är det. Och det är ju jättekul där vid att det är fler och fler som kommer ihåg den här ädla språket att det är. För det är ju ett språk att det är, och det krävs ju lite traggel och lite envishet. Men som smålänning, envishet är det inget fel på. Nej, och Mats SM7BU, han har ju telegrafikurs här också som går att anmäla sig till. Exakt, och det hoppas jag verkligen att folk tänker att göra därvid. För att om man säger så, det är många timmar investerade, men det är de bästa timmarna som du har investerat i ditt liv. Ja. Radioliv ska jag säga då. Ja, precis. Om du vill ha en riktig utmaning, då ska man försöka på sig att lära sig telegrafi. För det är en personlig utmaning. Ja. Alla kan lyckas med det. Precis. Och nej, men det ingår absolut i ett stort smörgåsbord liksom. Och det är lite lättare tycker jag nu när det inte är tvång att känna sig lite mer motiverad att lära sig någonting. Det känns som att fler har blivit intresserade sedan tvånget försvann så att säga. Ja exakt, för man ser ju också fördelarna därvid. Jag menar, här ser du 2 stycken välkammade personer därvid som har stor framgång på allvaret därvid. Nej men det är faktiskt sant där. Man ser ju därvid att det är många som inspireras av att igen därvid. Det är helt sant. Ja men jättekul. Nej men ni får lycka till grabbar och kör så det ryker. Ja men tack ska du ha Mattias. Här har vi Stefan SM5 Yra. Ja, portabla schacket har vi idag med oss. Portabla schacket, Ja. Vad gör du Stefan då? Vi ska försöka att köra IOTA-test som är den här helgen. Mellan 2 nu och imorgon klockan 2 på eftermiddag. Och det är flera i området som kör samma test. Så vi får samsas lite om rätt frekvens så att säga. Vi inte stör varandra. Ja. Så det är ju, och jag kör CV och jag ska köra lite SSB. Trevligt. Tänkte jag. Ja, så Ja. Vi har bara 100 watt och en entfett-antenn eller en liten vertikal som vi använder. Ja. Det får se vad det blir. Och vi kör med SK7RN, klubbsignalen då. Ja, just Streck det. P, portabel. Trevligt. Ja, så det är ju batteridrift och alltihopa. Ja, vad kör du för telegrafinyckel då? Det här är en ganska kul grej. Den kallas för en S52DT. Ja. Det är Damjan som har tillverkat den. Det är 3D-printat så man kan använda den mest på pota egentligen. Men kan man sätta fast på sin rigg och sen kan man köra så här. Ja. Det är mer liksom att delta, för det är kul liksom att delta på det som man lär sig. Precis. Hela tiden liksom konditioner och allt det där. Så det... Även för en tävling så måste man inte ta det så seriöst. Nej, precis. Nej. Så det behövs inte liksom. Det gäller nästan med alla radiostyrningar tycker jag liksom. Det är en kul grej att göra det och liksom ha det kul helt enkelt liksom. Mm. Är man trött och gör man något annat ett tag så börjar man om igen. Ja, det finns många härliga människor att prata med. Så Ja, att, ja precis. Och det här i området det finns ju mycket folk som helst som är intresserat så det är roligt. Ja. Så det tycker jag är kul. Ja, men kul. Ja. Ja, men lycka till Stefan. Ja, Kör hårt. varsågod. Ja. Min signal är Sigurd Helge 7, Helge Rudolf Kalle och jag är rätt så ny radioamatör och har varit det nu i snart ett år ungefär. Ja, så kul. Hur kom det sig att du blev radioamatör? Ja, det är dels teknik, sen har jag varit fascinerad av radioutrustning och så jag började min bana med PMR, de här fria enkla kanalerna nu och sen har jag generellt sett gillat teknik. Ja, så kul. Ja, och hur länge har du varit radioamatör nu då? Jag tror det är sedan oktober förra året.
Ja, men då har du hållit på lite tag här och kommit igång med grejerna här. Du har visat med din handapparat och mobilstation och så har du kortvåg hemma också. Ja, en rätt så klumpig sak. Så det roligaste är att hemma har jag någonting som stör i lägenhet så jag inte riktigt kan rå för vad det är. Så jag får köra mycket portabelt, har jag testat några gånger och det är rätt så intressant. Ja, visst. Du berättade för mig att du trodde det skulle bli svårt att bli radioamatör. Kan du berätta lite grann om det? Ja, men det är så här att jag har lite inlärningssvårigheter på grund av ett handikapp som heter intellektuell funktionsnedsättning. Som gör att jag har svårare att komma ihåg. Det tar längre tid att förstå. Så nu behöver jag stöttning. Men på något vis på ett halvår så klarade jag det med hjälp av stöd utifrån. Så det tog väl ett par månader innan jag fattade att jag hade klart det. Det tog ett tag innan jag begrep att jag får sända. Ja, men stort tack Rolf. Nu får du njuta av Field igen och hänga här. Och det blir snart mat här tänker jag. Jag får kolla vad det blir för någonting här. Jaha, tack så mycket. Tack. Här står jag med Kjell SO7 KJE som har hållit ett mycket intressant föredrag här om portabelutrustning. Och ja Kjell, du kan väl berätta lite grann om ditt budskap här idag? Ja, jag måste ju först säga att jag är ju väldigt ny i den här branschen. Va? Det är mindre än 1 år sedan jag klarade mitt första QSO. Så jag brukar säga, nej jag är inte radioamatör, jag är radioamatör, precis färsk. Jag har förvisso då ett HAREX-certifikat men det är 7 månader gammalt. Va? Men vad jag pratar om det handlade väldigt mycket om hur man som gröngöling, som nybörjare, där det står med ett instegscertifikat i handen och undrar, jaha vad ska jag göra nu då? Och jag var i den situationen och jag hade anmält mig för att läsa HAREX och jag visste inte riktigt vilken väg jag skulle ta. Och då fick jag upp ögonen för det här med POTA. Friluftsfrämjare, naturgalning, friskvårdsmänniska i största allmänhet. Så det här att kombinera naturen med radio, där satt den. Det blev liksom min grej. Så det gångna året det har jag skaffat prylar, enkla, billiga prylar som har fungerat bra. En del har fungerat dåligt, då bygger man om, då gör man nytt. Så jag har pratat om hur man som gröngöling, färsking kan komma igång och bli radioamatör. Men jag tror också att många av de här gamla rävarna, för här på Linné, här finns det kompetenser och sjunger om det. Det är mängder av folk som har 30-40 år i branschen. Men jag tror ändå det fanns några små trick och knep som jag kunde lära dem faktiskt. Så det var mitt föredrag. Ja, men visst är det så Kjell att alltså, man måste ju få pröva sig fram när man ger sig ut liksom. Och våga ge sig ut och ibland misslyckas man. Jag gör mina filmer så är de ju klippta. Här när jag var nere här igår så trillade ju masten över mig när jag var ute. Ja. Och det är kanske inte så som man berättar om men det gäller ju att man provar sig fram med sina antenner och liksom det viktigaste är väl ändå att komma igång, eller vad tycker du? Ja men så är det ju. Jag ingenjörsbakgrund. Jag har alltid liksom i yrket konstruerat, byggt, förkastat eller behållit. Va? Och itererat. Ja, det har varit bra, men kan det bli bättre? Förbättra. Precis. Eller ta en ny väg åt något håll. Va? Och inte vara rädd för att det går åt skogen. Nej. Framförallt. Men sen mina portabla grejer, de har jag ju alltid provkört hemma i trädgården några gånger. Då, för att se att det går att få till det. Va? För det har ju hänt en gång för mig också. Och det var 3 kilometer nedanför här i våras. Blött, stövlar, taggiga buskar. 3 kilometer promenad i den terrängen. Jag bygger upp antennen, jag får igång min PC. Nej, det gör jag inte. Jag har glömt att ladda PCn. Den var död. Allting var klart. Ja, vad gör man? Ja, härligt att du bjuder på den. Det har hänt med mig. Jag fick 3 QSO med batteriet sen hade det lagt av. Ja, precis. Nej, förberedelser, det är viktigt. Men sen, ha kul. Ut i skogen, ha det kul. Ja. Kör radio. Ja, men kanon. Ja, men tack så jättemycket Kjell. Det var riktigt trevligt att lyssna på det. Och man blir verkligen inspirerad. Och du som tittar, jag tror du kan
komma igång med de här idéerna liksom. Och bara ut och kör så finns det många som hjälper dig till hands, tänker jag. Ja, och framförallt titta på Mattias alla filmer. Det var så jag började. Jag tror det var väl 14 dagar jag satt och körde dina YouTube. Ja, det var rätt många, kan jag säga. Ja, det kan man göra. Men, det var en kickstart. Ja, men gott Kjell. Tack så mycket. Tack så du ha. Hej. Nu har jag lämnat station Linné och är på väg hem till Onsala igen. Och jag måste ju säga att det har varit riktigt trevliga dagar på Öland. Trevliga fotoaktiveringar, utmanande sådana. Men riktigt kul. Och Fildagen, ja, verkligen lyckad. Och Fildagen anordnades av Kalmar och Ölands radioamatörer på station Linné. Och riktigt trevligt. Och det var verkligen amatörradio på den här Fildagen. Vi pratade amatörradio. Vi körde amatörradio. Så kul. Och ja, alltid trevligt och träffa gamla vänner och få nya. Och lära sig mer saker om amatörradio helt enkelt. Och är du intresserad av att bli radioamatör så tycker jag du ska gå in på Ölands radioamatörers hemsida. För de genomför onlinekurser både för instegscertifikatet och det internationella HAREX-certifikatet. Så gå in på Ölands hemsida och läs mer om hur du kan bli radioamatör. Tack så mycket för att du hängde med på det här äventyret på Öland. Jag önskar dig allt gott. Glöm inte gilla, följ och dela med dig och klicka i ringklockan så du inte missar nästa spännande film. Det var allting från SM6 Yngve Erik, Cesa Mobil på Öland som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray, Highway Ridge, real nice to hear you. You are 5x7 here at the parkover.